Varmt välkomna till Limmus musikskolas firande av pappa Bachs födelsedag idag den 21 mars. Det här är den sjunde konserten vi har här på plats idag, den sjunde av 10 möjliga. Och vi kommer att höra jättefin fiol- och pianomusik på den här konserten. Jag ska passa på att tacka, säga välkommen både till de som sitter här inne, som är spelarna. Jag kan ta en liten zoomning över dem som ska spela. Och så får jag hälsa välkommen till dem där ute. Ute har vi lite publik. Och sen kan du zooma tillbaka till mig. Jag ska också säga varmt välkommen till dem som sitter framför datorn. Det är nämligen så att vi streamar live till Facebook idag. Och jag hörde från en annan elevförälder att det är faktiskt någon som har lyssnat hela vägen från Israel idag. Så att tänk på det nu att ni spelar för hela världen idag, bara så ni vet. Vi kommer börja med en korant, en barockdans i tre takt i G-dur, som originalet var skrivet för cello av Johann Sebastian Bach, men det här har omarrangerats för piano av David Blackwell, och det är Justin som startar den här konserten. Varsågod Justin. Justin, vi fortsätter med Alice som ska spela ett stycke som heter A Toy, skrivet ursprungligen för cembalo, anonymt men arrangerat av Richard Jones. Varsågod Alice. Åh, förlåt, Alice ska också göra en liten presentation om Bach. Du kan ställa dig där. So this piece of music is not written by Bach, but it is from the Bach's time, or maybe earlier. And this music is called A Toy. And this music makes me feel that the toy is alive. I am going to play this music because I want to celebrate Bach's birthday. Med fiol. Det är Caroline som ska spela en R ur en svit i G-dur. Och då är det inte Johann Sebastian Bach utan Händel. Den här konserten heter Bach och Händel. Händel var ju också en mycket stor tonsättare, känd för sina operatonsättningar och mycket annat. Han har gjort en stor opera som han är känd för som heter Messias bland annat. Och Händel har födelsedag nästan samtidigt som Bach.
Det är samma år bara 26 dagar tidigare, så det är inte fel att fira honom också. Karolina. Vi återvänder till piano. Nu är vi inne i en liten dansperiod här med musett och menuett. Pandri kommer spela en musett i D-dur. Musett låter nästan som en kaka tycker jag. Och vi har faktiskt kakor till salu idag. Enligt ett gammalt recept. Det är Bach-cookies som vår lärare Anna har bakat. Inte mindre än 700 stycken. Ni behöver inte köpa 700 stycken, men ni kan köpa ett litet paket med, vad är det, 5 stycken? Och sånt, 7 stycken. Minst 7. Och det går bra att swisha direkt efteråt till konserten. Nu är det Pandering med musett. Pandri för denna musett. Vi fortsätter med fiol igen. Det är Ellie som kommer spela en schakol och vi återvänder nu till händelsvärd.
så mycket, eller vilken fin jargon. Vi fortsätter nu med piano igen. Det blir en menuett. En av Bachs mest kända menuetter som Olivia kommer att spela. Menuett är en rätt så lättsam dans i tre takt. Det här går i G-dur. Det är ett av Bachs mest omtyckta stycken som kallas för Jesu Bleibet mein Freude, som kommer att spelas av Bonnie och Lee Sonnefeld och Annika Tim. Bach skrev en väldig massa kantater. Är det någon som vet vad en kantat är eller någonting? Nej, det är ett stycke för orkester, sångsolister och kör. Och det Bach skrev var så kallade kyrkokantater som skulle uppföras varje söndag i kyrkan. Nu får ni gissa igen, hur många kyrkokantater tror ni att Bach skrev under sin livstid? Fyra eller fem? Kan vi bjuda högre? 30 eller 40? Någon som vill gissa? Någon vill gissa, kom igen! Mattias, du får gissa. 200. 200, det är rätt! Jättebra, han skrev 220 kantater. Och det är alltså verk i flera satser. Och i den här 20 kantaten så finns det en koral här som heter Jesu Bleibet mein Freude. Som här har arrangerats, jag glömde skriva programmet, av Alexandra för den här sättningen. Har ni lyckats förklara mig riktningen? Snart. Snart. Det är ju lasten man väntar på som alltid. Så efter att Bonnie och Lee och Annika har spelat det här fina stycket så ber jag att vi försöker rygga undan så att alla som spelat kommer upp här, så tar vi en riktigt stark slutapplåd. Och då får ni klappa extra starkt där utifrån också så vi hör här inne. Varsågod. Thank you.
lite här så att vi kan få en snygg slutpose. Även från er kan ni komma hit, alla som har spelat, alla fantastiska duktiga elever idag. Och så kan vi se om ni är riktigt duktiga på att stå och titta rakt fram som att spela. Och så tycker jag vi ger dem en fantastisk, superstor... Ja, han är riktigt bra. Bra.